Hejsan, Tobbe här, den 4 december och vi ska ta en titt på S&P 500 som ju föll. Först hade vi ju en första timmes box här som sen punkterades. Priset föll men köparna kom tillbaks vid 17,88 och fick till en stängning som reducerades och stängde precis under 17,96 nivån här. Även om det här ser ut som en, i alla fall i de korta tidsuppställningarna som är lite otäckt ut, så är det precis exakt precis det här vi ville ha. Vi fick en rekyl från all time high här uppe över 13,6. Priset föll ner till 20 dagars glidande medelvärde och återigen så sög köparen upp säljtrycket, bildade en svans på nedsidan och jag ser det här som en väldigt positiv formation. Samtidigt så ska vi tänka på att 1796 upp här till 1800 är ju en tuff nivå. Rita är fel bara för det. 1796 här menar jag är ju en tuff nivå upp till 1801-1802. Men den här svansen tycker jag båda gott och vi kan nu vara beredda att köpa. Det kan gå tungt här men upp mot ett nytt test av all time high inom kort. Som jag ser det, förutsättningarna är goda för det. Punkteras den här nivån, ja, då bevakar vi 1775 och sen de här nivåerna här nere. Men som sagt, just nu så tycker jag ändå det här ser bra ut faktiskt.